Tillsammans med Maria Engström på Hultsfredsfestivalens sista dag. Maria som är pressansvarig för festivalen. Det händer vi att tacka för att vi får vara här för det första. Hur vill du summera festivalen? Det börjar ta slut här nu. Ja, vi tycker att det har varit en enorm framgång. Vi är hemskt nöjda. Allting har rullat på. Det fungerar utan några missöden.